Vinnaren i specialpriset Hedersklassen klassblogg går till en webbplats som är en gedigen klassblogg med allt. En samlingsplats för samtalet om skolan. Och det här gänget heter... Stocksätterskolan 1.se. Come on, let's go. Vem av er har förberett något att säga? Du, varsågod. Vi trodde aldrig att vi skulle komma så här långt, men vi vill tacka vår klass som har kämpat så hårt och framförallt vår skola som har hjälpt oss. Ja. Suveränt bra. Jag var inne lite på er blogg och gottade mig och då såg jag att ni hade haft en talangjakt. Ja. Och i den talangjakten så hade Alma fått en medalj. Och nu så vill vi höra lite av det, Alma. Kan vi inte få höra lite av sången? Alma! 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 Kör lite, Alma, nu. Det här kommer att bli 3, 2, 1. Lite sång. Sluta tjata, jag har sagt nej. Alla känner, varför vill du ha mig? Du är kul, du är smart och kanske lite lat, men för snygg för mig, förlåt. Wow! Hon heter Alma! Wow! Stort grattis och en stor hälsning till dem där hemma. Jättegrattis, ni har en fantastisk fin blogg. Ja, det har ni. Då får ni sätta er igen. Bra jobbat Alma. Alma kommer att skriva autografer borta, vi får igen sen lite senare. Så man vill ha den där, så fixar det.